brukar jag stanna upp och så, så att han får söka sig in till mig om han vill. Men vill han inte komma så driver jag på honom igen så han får svinga igen. Det finns väl ingen gräs i hagen. Hallå. Ska bli rädd för krafsande saker till exempel. Man luktar på den, så kan man klappa i pannan. Det var inte så farligt. Då blir man ju jättehungrig. Men typ att man bara hör den över hela kroppen och så att man kan hör den på benen, under magen och frambenen utan att de bryr sig. Alltså typ om det ska komma en plastpåse när man rider så vill man ju inte att de ska bli jätterädda. Går den att böja allt då? Jag vet inte om vi ska gå där. Du vet, när man ska få en häst att stanna, det bästa sättet är ju att böja halsen på dem, för då kan de inte springa. Jaha! Eller det är svårt för dem att springa om de har halsen här i magen. Ja. Så att det gjorde vi på hästarna i Texas. Ja. Böjde huvudet på dem. Ja, bara för att man ska ha en stopp när man hoppar upp. Så fattar att tar man handen till sidan så ska de stanna. För annars har du ju ingen stopp på hästen. Fast prinsen har ju kommit så långt med det här att böja på halsen. Han är mest här snurra. Men jag kan ju kanske demonstrera lite grann hur långt jag kommer till det här till. Ja, men nu gör han det ju helt självmant. Åh, Matta, har du mat? Vad duktig du är. Ska vi ta andra sidan också, Katte? Ja, den andra sidan är den svåra sidan. Så att de bara förstår att de ska böja huvudet och sen får de släppa dem. Och så länge de snurrar och inte böjer huvudet så ja, men, håller man lite stöd i grimskaftet. Tills de stannar och böjer huvudet. Så brukar vi träna lite sånt här också, att man typ har grimskaftet, att man inte får bli rädd ifall det kommer typ ett snöre. Och typ att om det drar någonting att han ska lyfta. Det kan ju typ vad bra om han skulle typ fastna i en hagtråd, att han inte typ får panik och sliter sig loss. Och det kan man ju aldrig, men man kan ju försöka i alla fall lära dem lite. Men det är väl lite av det vi gör, och så typ att vi kastar så här grimskaftet framför huvudet, att han inte ska bli rädd om det kommer typ någonting fladdrande och så. Det är lite basics vi pysslar med. Han är superhungrig idag. Jaha.